Ja, hej och välkommen tillbaka. Jag har ju pratat om mitt styrsystem lite grann tidigare här med Max ECU. Jag tänkte nu under en tid gå igenom och titta lite grann på det styrsystemet. Och då tänkte jag gå igenom grupp för grupp här, och jag kommer ju då göra grundinställningarna för den motor jag har. Kommer inte gå in på några så här mer avancerade. För det är ju så att jag har aldrig gjort det här förut. Och det tror det var lite grann som att lära sig att cykla. Första tiden behöver man någon som håller i en. Och då tar man hjälp av de som är väldigt duktiga på det här. Och det är väl ungefär så jag tänkte göra. Att jag tar en sak i taget. Och startar med att göra de här grundinställningarna så att man kan få motorn att starta i alla fall. Det är väl min förhoppning. Sen när man får den att gå igång och gå någorlunda, så kanske man kan titta på de här mer superspecialinställningarna. Men mycket utav det här är ju att man, när man lägger in vad det är för motor och lite grann vad det är för förutsättningar, så ställer ju programmet ofta in grundinställningar som gör att det borde funka och den borde starta. Så min tanke är att börja med det, och då kör vi område för område här och går igenom de inställningar jag måste göra. Så får vi se vart det tar vägen, och så får vi se i slutändan om vi får en motor som startar. Så vi börjar så. Kör vi igång här med första området i konfiguration. Där får man ju då börja med grundinställningarna. Och då motorinställning. Och där är det då en del saker man ska fylla i. Bland annat så har vi då att det är en fyrtakt. Jag vill ju då ha till en V8, alltså 8 cylinder. Och här ska man då fylla i vad det är för volym. Och då finns det ju en fiffig sak där man kan omvandla. Och det jag har är ju en skiva 350. Så då omvandlas det automatiskt. Här kan man då ställa in motorvarv. Och det är då det varvtal som den ska överstiga för att den ska anses starta. Sen då måste man lägga in tändföljden på motorn. Och på min är det då 1, 8, 4, 3, 6, 5, 7 och 2. Då har man ställt in tändföljden, så vet systemet att det är det som gäller. Sen är det en massa funktioner här som är där man kan göra lite mer fininställningar om man vill. Men vi börjar med grundinställningarna. Här är det lite grann ställa in för loggning och loggfiler och sånt. Finns även då Bluetooth. Det är ingenting som jag tänkte göra nu. Kan bli senare tillfälle. Det här är inte heller något som jag tänkte titta på nu. Inte det heller. Här har vi då ställt att det ska vara metric, svenska och uppdateringshastighet. Sen kommer vi på nästa. Där man kan ställa lite olika saker. Det är väl ingenting som jag tänkte göra just nu. Utan mycket är förinställt när man har då valt den typ av motor man har och så vidare. Så det är ingenting som jag tänkte lägga nu, utan nu är det lite mer att ange vad man har för typ av, vad man har för spridare och lite sånt.
Här har man ju något man kan ställa in då det gäller oljetryck. Då kan man ju ställa det att man vill ha, om det är så att man får tappa oljetrycket. Och då har man ställt vilket värde man vill ha vid olika varvtal. Men det får vi återkomma till senare, utan nu är det mer grundinställningarna. Ja, då ska vi titta på fuel. Det avsnittet. Och då börjar vi med att ställa in vad som ska vara och vilken metod vi ska använda för insprutningen. Och då ska vi köra sekventiell 720. Det betyder att vi har spridare till varje cylinder. Sen ska vi ha mappsensor och sen ska vi inte ha någon aktivering stegvis. Vi ska köra med blandningsförhållande 14,7. Det är alltså bränsletyp, vanligt bränsle. Och sen då är det vilken injektor vi har, vilken typ. Och här kör jag med Bosch. Och det är Bosch 312. Det är artikelnumret man ser där. Och vi har en injektor, insprutning per cylinder eller per utgång. Och vi har då en injektor per cylinder. Och bränsletryck. Och då har jag en bränsletrycksregulator som vi ska då tanken att ställa på 3 bar. Så vi kör på det. Vi har spridarvinkeln, att den ska vara, prova att ställa den på före TDC. Då ska den starta insprutning. Sen har man då möjlighet att ställa lite andra. Ja, det är ju som en egen liten kurva för det. Men det får också bli senare. Då ska vi titta på start fuel och lite sånt. Här är inte så mycket, utan det här är ju då givna värden som blir. Så att där gör vi inte några större förändringar. På fuel priming så tror jag vi sätter 2. Där är det att bränslepumpen ska starta när man slår på tändningen i princip. Och sen här är då lite andra tabeller man kan ställa vid senare tillfälle. Och det är lite grann med kallstart och sånt där kan man säga. Nästa är inte så mycket heller att orda om. Det är mycket av de här inställningarna som så att säga sker automatiskt. Och det här är också förinställda värden. Och likadant har man då bränsletabell som också förinställt. Samma sak gäller här. Om vi sen då går in och tittar på nästa som är lambda. Jag har ju en bredbandslambda. Och här är det ju då ett antal inställningar där man verkligen kan behöva en stödperson så att säga. Det här är inte riktigt här räcker inte mina kunskaper till, utan här kommer jag få ta hjälp om det är något som måste justeras. Men mycket ändras väl säkert när man börjar starta motor och så. Men de här värdena är lite grann utanför vad som jag klarar av riktigt. Så det får vi väl ta hjälp av framöver. Vi fortsätter. Här är det några stycken som inte kommer att göra några speciella inställningar på. Utan de ligger mest med för att kunna göra lite mer exakta inställningar sen. Det blir ju så att man har fått igång motorn och får den att gå någorlunda. Så får man ju sen ta den till någon expert som kan hjälpa en att mappa den ordentligt in i minsta lilla detalj. Så det är väl den tanke jag har. Så de här
områdena, de är väl inte så mycket att göra åt just nu, utan det är förinställda värden. Så då går vi till nästa. Ja, då ska vi titta på tändning, alltså vad jag har för typ av tändning. Om man då ställer in grundinställningen här. Nu står det Wasted Spark och jag ska ha Coil on plug sekventiell. Då det är sekventiell tändning, som alltså en tändspole för varje cylinder. Och här är vi också lite förinställda värden. Här har man där man kan låsa tändvinkeln. Då kan man ange ett värde där och den låser då tänd. Oavsett vad som händer så är tändvinkeln låst. Här har vi de tändvinkel som man ser då. Det var systemet använder för vinkeln när den ska försöka starta. Och den är då satt till 10 grader för ett TDC. Sen är ju då en tändvinkel som skapas i mappen, i grundmappen så att säga. Sen tror jag nästa det är i princip bara olika tabeller som motorn jobbar efter. Och det man kan se det är ju att den förändrar vinkel med mera beroende för temperatur, insugningsluften. Och likadant så är det ju vid temperatur på motorn. Så när när motorn blir varmare så ändras ju tändvinkel. Och nästa ska vi se hur vi ska ändra det. Tror det är det där vi ska köra på. Och här är det då lite olika värden för beroende på varvtal och annat. Och vad man har för spjälläge. Nästa är väl inte heller något som jag tänker titta på just nu. Och tittar vi på tomgångskontrollen. Här kan man då sätta fasta värden. Vi ska sätta att det ska följa en tabell. Ska vara bra enligt den stödperson jag har så att säga. Och det här är också då tomgångsvarvtalet. Beroende på olika temperaturer och sånt där. Det är ju för att tillsätta lite mer bränsle när det är kallt och så vidare. Men då hade vi kommit dit. Nästa område motorsport och sånt, det är ingenting jag kommer att titta på. Utan nästa sväng då tror jag vi tittar på inputs. Så jag återkommer med fler avsnitt och se om vad som väntar där. Men där blir det att man ska ställa då alla insignaler från till exempel vevaxel och kamaxel. Så att vi tittar på det nästa avsnitt. På återseende.